Hej, hallå, nu var det dags igen. Jag var inne i omklädningsrummet och jag fick tag i Stokes AIFs fystränare för detta året. Jag ska ställa här några snabba frågor om hur konditionen ser ut i år. Välkommen. Tackar, tackar. Vad heter du? Anders. Hallå Anders, välkommen. Tack. Ja, du är fystränare detta året har jag hört. Ja, visst. Hur har det känts? Det har varit mycket givande. Mycket givande, det är skönt att höra. Hur ser det ut för våra adepter idag då? Hyfsat bygga. Hyfsat pigga. Har varit en bra träningsvecka förra veckan så kanske? Jag var inte där. Du var inte där? Nej. Okej, okay. Men det är ingen fara, det visste jag faktiskt inte om. Men vi kör inte fys. Ja, just det, det är sant. Ja. Annars är det bra. Träningsläger till helgen. Det kommer bli mycket kul. Kul, ser vi fram emot. Ja. Vi tackar så mycket Anders. Tack.